Hej, mitt namn är Magnus Stenlund och ni ska vara välkomna till ännu ett avsnitt av Svea kanal möter. I det här fallet Håkan Johansson. Okej, okay, thanks for having me, som man brukar säga i amerikanska. Precis. Och vi ska ju vara väldigt effektiva och försöka utnyttja dina... Du är en både författare, filosof och en hel del annat också. Vi gör en kort liten beskrivning här av vem du är. Så att folk man of many trades, master of none. Ja, så du ska inte vara blygsam här nu. Utan säg som det är. Du är en enorm litteraturkännare, inte minst. Ja, jag har läst lite grann. Ja. Och inte minst om då naturligtvis politisk litteratur. Ja, på slutet har jag, eller rättare sagt, det börjar ju redan liksom, i och med att jag är så pass gammal, så börjar det redan alltså med vänsterns 68-69 rörelse faktiskt, alltså när jag engagerar mig i KFM eller... Du har varit på det. Ja. Och sen dess... Ja, sen så insåg jag liksom att det här är, de är ju galna. Så framförallt när Frank Baude går ut och säger att homosexualitet är en borgerlig sjukdom. Ja. Då, alltså... Not that I have anything against it, som de säger i Seinfeld-avsnittet. Som är så jävla roligt. Men då tyckte jag väl att nu räcker det. Sen lärde mig mycket i den här rörelsen. Alltså, mm. Får jag lov att säga. Mycket retorik och sånt där. Va? Och även, man kan ju uppskatta liksom Karl Marx alltså analys av klassamhället. Den stämmer ju till viss del. Det var ju hans idéer om vad som komma skulle som det sprack på. Vi ska ju diskutera väldigt många av de här ämnena, men framförallt så är det så att du har ett bokprojekt på gång. Vill du säga arbetstiteln? Arbetstiteln är än så länge Vi som såg det komma. Ja, vi såg det komma. Ja. men det är en essäsamling, va? Ja, det är en essäsamling som jag och alltså jag brukar kalla honom för Mr. Alternative Press i Sverige, Mats Daglind. För att Mats Daglind är som Andrew Breitbart var i USA. Alltså de är en av grundarna till alternativmedia. Alltså. Men han sitter på Samnytt idag. Han är chefredaktör på Samnytt. Han är fortfarande chefredaktör. Alltså. Och får ta alla smällar där. Mm. Just det. Det har han ju fått göra i man ska inte skratta. Det är ju mer han var lite låg faktiskt för den där fängelsedomen nu sist. Men vi fotboja. Fick han fotboja? Ja, ja, de sa det till 95% är det. Mm. Men jag ska bara avsluta din lilla presentation med också komma ihåg att det här är lite grann av ett universalgeni vi har i studion. Du är väldigt duktig på musik, du har spelat med Micke Rickfors och du stämmer piano på. Har du absolut gehör? Eller? Nej, det har jag inte. Alltså, och mitt skämt är, om du vill höra mitt skämt om absolut gehör, det är nämligen så här att när Pernod köpte upp liksom Vin och Sprit, alltså det franska bolaget, så vill man ha patent på ordet Absolut, för Absolut Vodka var ju deras storsäljare. Alltså. Och då, vad heter det, så Absolut Music fanns någonting som hette, och ingen fick använda det liksom. Och därför tänkte man att man skulle stämma alla som hade absolut gehör. Okej. Okay. Och förutom det så är du också, är du svensk mästare i veterantennis? Ja, lagveterantennis, och vann vi SM 2022 faktiskt. Det är inte så länge sedan. Nej. Men du är pigg. Du är pigg fortfarande. Ja, alltså, för att behålla psykisk hälsa så alla rekommenderar liksom vad heter det, aktiviteter, alltså kroppsliga aktiviteter. Det är bra, och jag ska bara nu konstatera då att eftersom den här kanalen är jättetacksamma för att ni som då tittar på oss och gillar oss också följer oss och trycker på den där följarknappen, så vill jag också påminna om att den här, det vi kommer att prata om nu, kan mycket väl beröra saker som då inte uppskattas på, inte minst då YouTube. Vilket innebär att vi också hoppas att ni framförallt följer oss på Rumble
Och att ni också inser att det gäller att hjälpa till att dela kanalen, därför att vi skuggas på ett sånt sätt som man kan förvänta sig om man säger saker som de inte vill att vi ska höra. Med det sagt så är det så att jag förväntar mig att du också får säga saker. Och förutom att du ska få tala till punkt så mycket som möjligt, så är det också så att du ska då gärna nu passa på tillfället att faktiskt säga det du tycker om saker och ting som du annars inte kommer ut med. För här är det så att vi jättegärna gör det. Och vi ska prata om ondska bland annat, för du har en av de här essäerna. Handlar om det, va? Ja. Och vi ska prata lite grann, vi kommer kanske in på lite grann om intelligens, vi kommer att komma in på det här tabubelagda, den här etniciteten B. Vi kommer att prata också lite grann om någonting som jag tycker är jätteintressant när det gäller utvecklingen i världen, som det finns ett begrepp som du kanske kan förklara, Matteusprincipen. Ja, jo, i och för sig. Och en sak Magnus har intervjuat mig en gång förut. Ja, det har och då, jag gjort, då ville han att vi skulle prata om en grej som vi missade då, nämligen Pareto-principen och kvadratrotsprincipen. Han direkte Solla Price, den här engelska matematiker. Börja med det. Ska vi börja? Säg Jordan Peterson tjatar alltid om Pareto-principen. Mm. Det var Vilfredo Pareto, var en ekonom och filosof kan man säga på 1800-talet som genom att titta på sina ärtväxter på något sätt kom fram till att 20% står för liksom den stora liksom alltså står för vad ska vi säga, fortplantningen utav ärten, om man säger så. Alltså andelen av växtmassan. Ja, precis. Och så börjar han titta på det där och räkna på det, va? Matematiskt. Och då kommer han fram till, alltså, om man sen drar det liksom till moderna liknelser, så hamnar man till exempel med att 20% av alla fotbollsspelare gör 80% av alla mål. Mm. 20% av skattebetalarna betalar 80% av alla skatter och så vidare och så vidare och så vidare. Mm. Och Det är ganska intressant, och även då tycker jag att vad jag kan skönja är liksom att det är kanske 20% av befolkningen som har entreprenörs, alltså som hittar på saker, alltså. Förstår du vad jag menar? Utvecklingskraften i samhället. Och 80% vill bara bli anställda och liksom inte, ja. Alltså det låter ju som nästan det som vi i dagligt tal kanske kallar för 80-20-principen, som då har att göra med det här ekonomiska principen om avtagande marginalnytta, kan man ju säga. Ja. Men det är alltså specifikt kopplat till just 80-20, så att man kan säga att i ett företag så står 20% av arbetsstyrkan för 80% av jobbet. Men, och sen hade du då en utveckling på det där också. Price då, den här matematiken, räknade ut att det finns en kvadratrotsregel. Som gäller då stora företag. Alltså, ja. Om du tänker ett jaktlag liksom i stenålderssamhälle på 9 man. Mm. Så står alltså kvadratroten utan 9 för 50% av alla jaktbyten. Mm. Vilket då, det var inte så farligt. De 3 stycken. Men då, om du har ett företag med 100 anställda, så står 10%. 10 stycken. Ja, 10 stycken, 10% utav för 50%. Och om du ytterligare förstår upp det till ett företag på 10 000, så står 1% för 50%. Det blir mindre och mindre procent, för att det är kvadratroten. Precis, va? Och jag drog det här till liksom det här nya formen utav kolonialism, alltså. Mm. För kolonialism, det är så hemskt och så här, va, kolonialtänkande och allting. Men ingen påpekar att den nya formen av kolonialism är ju att sno liksom intelligenta människor från utvecklingsländerna och flytta över dem till i-länderna. Mm. Och ta deras begåvningsreserv och låta dem bara, ni kan få fortsätta vara fattiga, det skiter vi, bara vi får liksom er intelligens elit, alltså. Det där är ju en intressant tanke som man då plötsligt kan vända upp och ner på och säga då, borde det inte vara en fantastisk, vi ska prata om det här mer sen, men bara som en, det kan ni hålla i huvudet alla ni som tittar, borde det inte vara en fantastisk välsignelse för världen om Israels invånare sprids ut över hela världen i jämna små andelar som kan styra då
klokt alla länder. Ja, jag vet inte att du svarar på det. Men poängen är den att om vi då utgår ifrån att man har en högre intelligens så skulle ju det möjligtvis vara fantastiskt bra. Men kan vi ta den där andra grejen som vi pratade om här innan? Okej. Ja. Vilken då? Ja, precis. Matteusprincipen. Matteusprincipen, ja, just det. I Matteusevangeliet så står det så här. Alltså Jesus säger vid något tillfälle. Nu, det här är ju amsager i och för sig. Men, nej, det är tro. Det är religion. Det tror jag, precis. Att, och dem som har ska vara givet. Mm. Och den som inget har ska allt tagas ifrån. Mm. Det låter fullständigt brutalt. Ja, det gör det ju. Ja. Ja. Men en förklaring på det. Jag vet inte om jag har snott den. För till att börja med, är det sagt som någon form av moralprincip så låter det ju fruktansvärt. Ja. Men det är det väl förhoppningsvis inte. Men det är ju illa nog om det är sagt som någon form av sanning att det är så det blir, oavsett om vi tycker att det är rätt eller fel. Sanningen i det hela skulle ligga då alltså att för en människa som med talanger, med intelligens och kanske... För honom eller henne, ja, det kan räcka med kändiskap också, så öppnas det dörrar hela tiden. Du får nya möjligheter och så här, och kan då alltså även förkovra det och tjäna ännu mer pengar. Men en som slösar bort sina talanger genom att kröka eller knarka eller något sånt där, eller vara allmänt liksom hopplös att ha att göra med, så bara stängs dörrarna. Det går ju snabbt utför, det blir svårare och svårare. Det är lite som den här trappan i Lustiga huset, att om man går rätt så får man en uppåtgående rörelse, och tvärtom om man inte gör det. Så hamnar man så här. Och så kan man ju också möjligen då konstatera att den här goda cirkeln eller onda cirkeln, den är, det är omöjligt att stå still. Alltså den här, det är antingen eller, det blir inte så att vi kan inte stå kvar. Att det är svårt att... Förstår du vad jag menar? Att det är svårt att säga till exempel att men jag behöver inte komma uppåt. Jag nöjer mig med det här. Ja. Men att det nästan aldrig är ett alternativ. Det, alltså, när extremt rika människor som äger miljarder ändå vill tjäna mer pengar, så undrar man ju. Men... jag har märkt på mig själv nu när jag liksom jobbat ihop en hyfsad slant. Jag vill att de ska förränta sig. Jag vill det också. Alltså. Ja, men alltså någonstans där så kan man ju då förklara det med girigheten är oändlig. Eller så kan man säga att de här, nu pratar jag inte om dig, utan jag pratar om de här där uppe då. Men om vi säger de här då som... ändå drivs, som du säger, av att tjäna mer, att det handlar om att man helt enkelt inte kan stå stilla. För står man still, då går det ut för. Det är liksom som man måste fånga rörelsen. Man måste vara med i rörelsen. Jo. Och det var ju någon som, alltså nu jag vet inte om jag hoppar från ämne till ämne här, men nu när Miljöpartiet då, vad heter hon, Amanda Lind, inte vågar säga någonting, va? Men deras intention är ett Sverige utan tillväxt. Och det var någon som räknade ut att om Sveriges tillväxt hade bara varit 1% mindre per år så hade vi haft en levnadsstandard som, inte Afghanistan, men något liknande. Alltså. Så att det hela välståndet bygger på det. Alltså, va? Sen kan man ju för sig, det finns en massa andra saker som man kan... Ja, du är ekonom, så du kan diskutera. Nej, men jag tänker på Maslows behovshierarki. Ja, det är inte nödvändigtvis så att man rör sig på grund av att man vill tjäna 1 miljard till, utan det kan ju vara så att man helt enkelt har ytterligare mål som man plötsligt upptäcker, men som då befordras, tycker man, av att man då också, eller en sidoeffekt kan vara att man tjänar ännu mer pengar, men att det i själva verket är makt man är ute efter. Det kan vara så, för att i den första boken som jag skrev under pseudonym, för då hade jag skrivit på, jag tror det var på Avpixlat då, och då kunde jag använda pseudonym som jag tyckte var kul, nämligen Dictator. Just det. Och det var ingen som hade använt den innan, jag tyckte den var suverän.
Då ska, en av de första texterna som jag skrev, det handlade just om de tre grundläggande instinkterna för människan. Det är mat, sex och makt. Mm. Och ja. Och mat översätter du då med pengar, kan man säga, kanske. Men, ja, men alltså när det idag är så, alltså att det är inte hunger och svält som är den stora frågan när det gäller mestvärden, utan det är fetma. Mm. Så folk kan inte stå emot och äta mat, alltså. Mm. Mm. Och vad heter sex, ja, nu är det ju i med internet och fria porrkanaler och så, va, så överkonsumerar ju folk det också. Mm. Överstimulans av mycket. Ja. Men jag tänkte, och makt vet jag inte. Känner du, alltså, men om vi bara koncentrerar oss på de här bitarna som är essentiella för människor. Energi, mat. Och ja, ska vi säga hälsa i övrigt, läkemedel kan man ju säga. Jo. Det är väl en sån. Och där har du ju en enorm maktkoncentration i ägandet idag. Big Pharma. Ja, alla de här är big på olika sätt. Jo. Och vad säger det om världen? Vad säger det om deras ambitioner? För du har ju varit med då, som du säger själv, du var en av dem som då protesterade mot det här på 70-talet. Ja, då, ja. Men, jag kommer ihåg att det fanns, när jag är lite senare, men jag kommer ihåg Thåström och alla de här som då fortfarande ansåg sig vara revolutionära. De hade ju fortfarande det här som tema, att det var det de protesterade mot. Då, ja. Men vad säger de idag? Kan du säga någonting om det? Vet du, känner du till, vad tycker de här, alltså, andra? Punkarna, de var ju, när punkrörelsen slog igenom så var de ju, jag spelade med en kille som heter Roffe Wikström då, på kring 1980. Och då hade vi punkband som, det var Thåström och de, vad heter Ebba Grön som var förband. Och de var ju, ja, de var ju så här liksom. Och sen, ja, sen vart de ju, vart ju han framförallt stor då liksom. Mm. Pim. Men i vilket fall som helst så är det väl att han fortfarande ska ha auran av att vara revolutionär då. Men det gäller ju proggarna också som är före dem. Jo, visst. Och hur är det med dem idag? Jag hör inte ett smack från dem. Jag vet inte om jag har hört en enda uttala sig. Och om jag har hört dem uttala sig så är det ju ungefär som Bono. Det är kanske, där de är, känns det som. Eller? Ja, nej, alltså jag tänker efter, för att när Gärdesfesterna är i början på 70-talet, så är det den här inställningen att alla ska vara med och spela musik. Och det låter ju för jävligt. Ja. Jag förstår inte hur man liksom kunde gå med på det. Det var ungefär som att man spänner strängarna på en gitarr, lagom hårt. Så här. Mm. Mm. Stämma? Nej, det är en borgerligt påfund. Mm. Ungefär. Sjunga rent? Nej, det ska vi inte göra. Nej. Och men vad de har tagit vägen idag, jag spelade ett tag med en revival utav det första svenska punkbandet egentligen, alltså. Vilket var det? Uppsala killarna då, som hade, fan, jag glömt bort dem nu, T-Doja var en av deras, Gud i brallan hette de. Okay. Och det var redan 72-73. Ja, tidigt. Mm. Så att, och innan punk överhuvudtaget fanns. Punken kommer till England via Ramones. Mm. De gör en spelning på Marquee Club, tror jag, i London. Och som han säger, killen då från Clash då, vad han nu hette, han dog i förtid. Mm. Han sa att hälften av de som var på konsert gick hem och startade band. Nu är Johnny Rotten du tänker på. Nej. Ramones var just det. Men han som dog, vem
Clash. Clash var det var in, Sex Pistols var ju, just det, men de var ju en marknadsprodukt utav han, den här kläd Malcolm McLaren. Just det. Men de hade ju kanonlåtar och en enormt rolig attityd, alltså. God Save the Queen and the Fascist Regime och Pretty Vacant och allt vad de hette, alltså. Ja, men det var bra musik. Men vad jag är ute efter, det är ju liksom mera, du har ju gjort den resan. Är det så att de också har gjort den, men sitter och smyger i garderoben om den så att de kan mellan fyra ögon säga ungefär vad du säger, tror du? Eller är det så att de sitter där och faktiskt är Bono och tycker att allting det är utmärkt? Det kan vara den här den marschen genom institutionerna. När de insåg att revolutionen aldrig kommer att bli, så satsade man hellre på att change the system from within, som Leonard Cohen sjunger, eller prat sjunger. Mm. Att du infiltrerar alla, ja, du vet vad jag menar. Men hur menar du då? För då kan de liksom påverka samhället där inifrån, helt enkelt, och då troligen har kvar sin ideologi. Men titta, men vad fan har, ursäkta svordomen, men ja. Tycker de att de har uppnått det nu då? Det är ju det jag är ute efter. Ja, du har ju förstått. De har väl uppnått en hel del. Har faktiskt. De det? Det tycker jag väl, alltså, konsensus. De sista 50 åren har det gått åt det hållet som de ville. Jag har inte blivit någon revolution. Nej, men det är inte det jag menar. Utan jag menar, är det bättre för vanliga människor nu enligt deras mening? Är det bättre för de fattiga nu? Nej, jag tror inte de var inne på att det skulle bli bättre för vanliga människor. De vill störta kapitalismen. Det var bara att störta som var poängen. Ja, jo, åtminstone då. Ja, men det kanske det har varit. Och det gäller ju fortfarande. Ja. Och ja, utan, alltså, det som jag brukar säga när jag jämför då kapitalism och planekonomi. Så ja, jämför en Mercedes-Benz med en Trabant. och då är det ändå samma folkslag. Mm. Östtyskar och västtyskar. Mm. Och en Mercedes-Benz kunde du gå in till vilken bilhandlare som helst och handla. En Trabant fick du vänta i 10 år på att få i Östtyskland. Men då är vi ju snart där. För elbilar lär ju också dröja för oss att få i framtiden, om vi då ska få en världsproduktion som räcker till oss alla. Men om vi tar den biten då, för det, här har vi ju någonting som jag skulle kalla för ondska. Alltså, man vill störta någonting, men man har egentligen inte mycket mer mål. Det här är ju faktiskt grundkonceptet i Illuminati. Det var de stadgar och idéer man hade som sen ledde fram till franska revolutionen och som sen mer eller mindre blåkopieras i den ryska revolutionen. Man har alltså egentligen ingen, det finns inget mål som är nedtecknat som handlar om att de vanliga människorna ska få det bättre, utan det handlar om ett system som man anser då på något sätt skulle då ersätta någonting som man tycker är dåligt, men utan att man preciserar vad som är så förbaskat bra med det nya. Det är egentligen bara ett kollektivistiskt system, och för kollektivet är det bra, men för den enskilda människan har man inte ens bekymrat sig med att definiera vad som är bra. Nej, alltså, är du med? Ja, jo, jag är med. Jag bara tänker på franska revolutionen då, som var påverkad av Jean-Jacques Rousseau till viss del, som tyckte liksom att tillbaka till naturen och allt möjligt, Han var ju en stor inspiratör för den här Weishaupt, som då Illuminati och alltihopa. Så att han var ju det. Men då hade du då de tre slagorden för franska revolutionen, alltså frihet, jämlikhet och broderskap. Mm. Och om vi skiter i broderskap, så är det ju så att frihet och jämlikhet är två olika saker på ett gungbräde. Mm. Ju mer frihet, desto mindre jämlikhet. Ju mer jämlikhet, desto mindre frihet. Mm. Och då har du Matteusprincipen där lite grann. Ja, lite grann också. Som då kommer in, för att om vi utgår ifrån att den trots allt är någon slags naturlag, så innebär ju det att den här jämlikheten är en konstruktion. Precis som på gärdesfesterna, ja, så är det fortfarande så att den här
det här är ett sätt att försöka skapa en viss typ av ordning i universum som kräver en väldig massa energi från de inblandade för att kunna vidmakthålla. Så fort man slutar att göra det så kommer den här spridningen istället att gå åt två olika håll där kompetens kommer upp. Kompetens är inte bara, utan också energi och jag menar, alltihopa det där som krävs för att komma framåt. Medan de som då inte har den här drivkraften eller förmågan, de sjunker. Ja, men så, hela den här progrörelsen utkristalliserar sig senare. Mm. Ta till exempel Nationalteatern, Göteborgs gänget där. När de gjorde sin bästa låt då, Kolla kolla, då var det ju Totta Näslund som hade varit med i Nynningen förut, som var sjöng om Majakovski och allt möjligt, som blev sångare, och han var ju suveränt bra sångare. Men sen var det Tottas bluesband. Och det var liksom amerikansk musik med samma gäng. Men om man nu säger då att kommunismen då är en slags princip som trots allt motarbetar kaos. För kaos innebär helt enkelt att man släpper allting. Jo. Så kan man väl ändå säga att det är precis motsatt princip mot kapitalismen. Den kapitalismen som man en gång såg framför sig, där alla då får fri möjlighet att förverkliga sig själva och stiga mot toppen. Då är det toppen på Maslow. Men precis, men vi rör oss inom den typen av kapitalism som väldigt många förknippar med ordet, det vill säga fri marknad och fria möjligheter. Det som vi kan säga att USA en gång stod för, frihet helt enkelt. Som du precis har nämnt. Men att man då, när man då försöker förverkliga det, så tenderar, om vi då släpper på mekanismerna det minsta, så tenderar det att gå mot det som då Matteusprincipen säger. Det vill säga mindre och mindre av marknad och mer av monopoli. Jo. Där väldigt, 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 väldigt få faktiskt får den här förmögenheten. Men kapitalismen har ju den inneboende kraften att det köps upp bolag, det är liksom större och större företag, och till slut så är det, ja du vet, alltså nu äger de det företaget, och det här gör då att rikedomar koncentreras på allt färre och färre och färre händer. Jag måste få, trots att jag lät dig prata till punkt göra, men jag måste här ändå säga då till er, det här är ju, visst är det intressant. Jag tycker att det här är lite grann av precis där man kan hitta väldigt mycket förklaring varför vi har sådana problem att förstå mekanismerna som är just nu i samhället. Och det jag till att börja med då vill invända mot när du säger det här, det är ju faktiskt att det är en kapitalistisk princip det som nu sker. Utan jag tror inte att det här ens hade varit möjligt om man inte hade... Det finns en annan underliggande möjlighet, möjligen också lika oundviklig. Det är nämligen då att man går ifrån meritokratin för att istället använda nätverken till att komma då. Det vet inte du som har gått på Handels. Nej, jag hade absolut ingen aning om det här, ska jag säga. Du vet ju att det bildas nätverk där. Det är en jättebra grej att komma på så här 50 år senare eller vad det är. Jag hade absolut ingen lust att delta i nätverk där jag inte tyckte om människor runt omkring mig. Och det var ju, som du säger, det var ju hela syftet med det, så att jag missade den. Men hur den här principen, alltså att man använder nätverken för att kringgå meritokratin. För det är ju det andra, det är det som händer, va? Att du får nätverk som i själva verket bara syftar till att upphäva meritokratin för att föra fram kollektivets egna kandidater. Och då är det plötsligt ett kollektiv igen. Men det är precis som kollektiv på andra sidan. Jag förstår vad du menar. Men
detta sker väl mest inom politik, alltså inom regeringar och sånt där vad heter det? Jag har svårt att tänka mig att vinstgivande företag satsar på mediokra spelare liksom. Ja, men här har du, det här är ju, du måste ju titta på våra konspirationsprogram. Okay. Nej, men så här är det ju, och det här är ju ingen hemlighet egentligen, utan det här är inte ens konspirationsteori, utan det här är ju konstaterat. Redan 2011 presenterade en schweizisk forskningsundersökning hur stark koncentrationen var i näringslivet genom korsägande. Man äger varandra. Ja. Och de här företagen då som man konstaterade, det var ungefär 1300 företag som tillsammans ägde direkt 20% av, det här är alltså världens, man hade sorterat ut massvis, jag kommer inte ihåg exakt summan, men massvis av världens företag, och det var baserat på hur stora rörelseintäkter man hade. Men poängen var den att de här företagen tillsammans, bara de få ägde alltså 20% av alla dessa världens företag. Men genom sitt ägande i andra företag så ägde man ytterligare 60%. Okay. Så man ägde alltså 80% av jordens alla största, världens största företag sorterade på det viset. Tog man och begränsade till de 147 största av de här, så hade man en inre kärna, och de kontrollerade 40% av världens totala. Ja. Det här var 2011 som det presenterades, men det var baserat på siffror från 2007. Nu har vi ju siffror som konstaterar att vi har en mycket, mycket högre koncentration. Jag skrev ju om det företaget som påstås äga världen. Mm. BlackRock. Ja, de sitter där i spindeln. Fink heter han väl bara? Larry Fink. Etnicitet B. Okej. Okay. Mm. och alltså det måste vara en enorm makt liksom. Ja, poängen är ju den att väldigt många människor förstår ju inte hur den här makten egentligen konstrueras. För det är ju så att Fink och hans makt via BlackRock, den sker ju egentligen på eller rösträtt som egentligen inte är hans, utan som han får via de här ETF-fonderna, alltså Equity Traded Funds och Mutual Funds. Okay. Där BlackRock alltså förvaltar kapital för pensioner, framförallt amerikaner men en massa andra människor också. Och då har man enligt de här stadgarna rätt att rösta för de här. Och det är enorm makt. Och när man tittar då på den här spindelväven av hur olika styrelserepresentanter då, för det är ju de som representerar BlackRock och som andra representeras av i BlackRock, och så att säga på det sättet korsäger varandra, så ser man ju att vissa personer har en alldeles otrolig makt. Och de här ryms antagligen på en tunnelbanevagn, om vi ska vara riktigt ärliga. De som sitter i centrum. Ja. Om de heter Illuminati eller inte, det vet vi inte. Men vi har ju då, ni som har tittat på våra program i konspirationsteorin, det är här vi har kopplingen mellan historien och nutiden. Och det har gått snabbt. De sista åren har gått enormt snabbt. Vi har Hans Eriksson, som då är en väldigt kunnig person på det här. Han har ju då mätt upp vilka de största två ägarna är i amerikanska S&P 500, och för bara några år sedan så var 85% av fallen så ägdes de här företagen antingen av, som sagt var, den största ägaren var Vanguard, och eller den näst största, antingen Vanguard eller BlackRock. Ja. Och nu den senaste siffran tror jag var 92%, så att det har på bara ett par år ökat kraftigt. Nej, men alltså, om man tittar, alltså, jag funderar på att skriva en text som handlar om offer. Mm. Nu, jag tänker precisera till child sacrifice, alltså barnoffer, som jag anser att den här nya könslags, att barn ska kunna ändra kön. Liksom, det känns som att man offrar liksom
barn på altaret liksom. Mm. Vilket man har gjort i alla konstiga kulturer, eller inte, alla möjliga kulturer, från Nya Guinea till Mesopotamien till Montezuma i Aztekerna och allt sådär, va? Moloch de här Kartago, ja. Och i Levanten hade man ju då den här guden Moloch. Ja, visst. Och sen påstås det då att det här upphör i och med att Abraham liksom skonar sin son då, för att han är på väg och liksom, det finns det olika varianter på det där, men man påstår att kristendomen då, det är ett bevis på att kristendomen går upp på. Men vad jag menar på att offer då, alltså det är Kain och Abel, de offrade ju saker för att få bättre skörda i framtiden. Mm. Och det är ju det är, alltså, och man offrar för att gudarna ska se till att det ska regna i framtiden. Och det här är uppskjuten behovstillfredsställelse, deferral of gratification som det heter. Och det är det kapitalister sysslar med egentligen. Mm. Man offrar sina pengar på någonting och sen förväntar man sig att få tillbaka pengarna med vinst efter ett tag. Ja, ja. Vi pratade innan om Rothschilds, eller när vi diskuterade lite grann innan så här. Rothschilds byggde ju upp sin bank. Alltså, det var ju Amsel då som skickade ut sina 5 söner i hela Europa, varav Nathan hamnade i London. Och han, Nathan fick uppdraget utav brittiska regeringen att finansiera Wellingtons armé. Mm. Och för att finansiera den så sålde man massvis med bonds, alltså obligationer. Och så gav man, men det går ju inte att leva på obligationer. Nej. Så han omsatte det i gold bullions, alltså guldmynt som inte hade något värde mer än själva vikten. Och det kunde då finansiera Wellingtons armé som var på väg upp från Spanien då. Medan fransmännen levde på rape and pillage. Och plus då att under franska revolutionen så instiftar man ju allmän värnplikt i Frankrike. Och vilket gör då att det är lätt att samla ihop soldater. Och han kunde göra det här med sista 100 dagarna vi pratar om nu. Mm. När de möts vid Waterloo. 60 000 man på varje sida. Och då tror ju Nathan Rothschild att det här kommer ju hålla på i flera veckor liksom. Så att mera guld så här, tar slut på en dag. Mm. Och då är det så att de vet 48 timmar innan Londonbörsen vet om det här. Så han använder, vad ska jag göra med allt guld? Nu när det inte är någon krig längre. Mm. Då använder han, först säljer han sina egna obligationer till lågt pris. Och då tror alla, oj, Napoleon har vunnit, bäst att sälja. Sen tar han sitt guld och bara köper. Och han gjorde, och på 2 år gjorde han en vinst på över 50% på de där, tror jag. Och det här ska jag då tillägga, det här om ni läser på Wikipedia så är det ju så att det står att det här är en myt, och det är också det är flera ställen, inte minst där jag till exempel har hittat släktträdet för Rothschild, där säger han rakt av direkt att det här är en myt, utan att då ge några källor. Men du har en källa på det här också. Nej, men, eller hade Niall Ferguson, ja. Berättar om det här. Alltså, han är ju, ja, det är en historiker jag tror på. Alltså, och, men det är ju en källa. Han köpte ju, obviously så köpte han ju bonds. Ja, alltså. Och det förklarar på ett logiskt sätt varför den här förmögenheten kommer till. Ja, Nathans förmögenhet i varje fall. Sen så är det ju, det fantastiska är ju sen att det är fred i Europa. Förutom proxykriget på Krim då, mellan engelsmän och ryssar och turkar, är det inte så? Ja, jag har inte exakt, jag kallar det för proxykrig, men då är det 1813. 50. Är det 50? 50. Är det så sent? Ja, okay. För att, vad heter Tennyson, du vet, han som skriver Ring, klocka, ring. Ja. Har skrivit The Charge of the Light Brigade. Mm. När engelsmännen rider med kavalleriet rakt mot kanoner. Ja.
Skitsamma. Ja. Så är det fransk-tyska kriget 1870-71. Mm. Och då finansierar Rothschilds tyskarna. Mm. Eller preussarna är det egentligen. Det är Bismarck. Medans det har kommit en ny aktör i bankvärlden. Julius Morgan. Ja, var kommer han ifrån då? Och han finansierar fransmännen. Mm. Men JP Morgan är ju då fler, bland annat Edward Griffin har ju konstaterat att det är ju en bulvan för Rothschild. Det är ju han som sen kommer han till New York och det är han som driver mycket av den här bankverksamheten åt Rothschild. Ja, ja, sen har du Rothschilds Cleveland Bank som bland annat finansierar Rockefeller. Så att alltihopa det här är ju en redan och samma. Redan då har det ett spindelväv. Mm, och just det här att använda andra bulvaner för att då vara på andra sidan i krig, det har ju då maskerat det faktum att man faktiskt så gott som alltid har haft den här, hur lång tid tillbaka är okänt, men att man har finansierat två sidor i krig. Som en sån här tes som då debunks, alltså man avfärdar den på Wikipedia, återigen utan att egentligen ge någon källa. Men det finns så gott om väldigt tydliga och klara bevis för att nog fasen har man funnits. Och du har ju också första världskriget. Ja. Där har du ju tre Rothschild, du har ju som sagt spritt ut. Man har alltså den franska Rothschild finansierar de fransmännen och den italienska, den tyska, och i alla fall den tyska och den brittiska, de är på olika sidor. Ja. Det är Rothschild både, i alla tre fallen. Va? Men det var ju Kruppverken som stod, alltså Kruppverken som tillverkade vapnen, de hade 100 000 anställda. Men nu på andra världskriget? Nej, första världskriget. Första. Okay. Och han sa ju det, vad han nu heter, det var tre generationer Krupp. Och det här det är en klassiker. En som byggde upp det, en som förvaltade och en som körde i botten. Mm. Men han den andra gruppen tror jag sa det att var helst en bomb briserar i världen så är det reklam för oss. Ja, exakt. Men där har du igen då att IG Farben som sen en kanske världens största företag rent av ett tag. I alla fall var de väldigt stora. De hade ju representanter för etnicitet B i sin styrelse även under kriget. Aj. Okej. Ja. Och du hade alltså flera av de här bankirfirmerna i New York. Inte minst Loeb och Company, kommer inte ihåg namnet däremellan, men det är de. Och du har då den här Jacob Schiff och Warburg som alltså finansierar. Warburg är ju en av bröderna. Warburg är alltså approachar Hitler och ger honom finansiering. Du har ett samtidigt som den andra brodern är med och startade det. Men vi var på väg att nämna det, men du hade också fått information om att Bank of England hade finansiella problem, så han kliver in med de vinsterna han gör, Nathan Rothschild, och löser Bank of Englands likviditetskris och i princip på det viset så blir han. Men det där är ju också rätt förvånansvärt, hur kan en centralbank som så att säga kan använda mynt, egna tillverkade mynt, hur kan de hamna i en sån knipa? Det är ju rätt märkligt. Ja, men det var för att de här eviga krigen mot Napoleon. Ja, men varför inte bara finansiera det med nya sedlar? Det är ju det man undrar. De hade ju möjlighet att ändå trycka mer pengar. Jo, men alltså jag skrev en text här som hette Makten framför allt. Mm. Som handlar om Socialdemokraterna, vilket då de, alltså det är deras, om politiska partier hade valspråk så och det syftar ju på Gustav VI Adolfs valspråk då, plikten framförallt. Just det. Men hans förfader Jean-Baptiste Bernadotte, de värvar honom för att det finns ingen, han Karl XIII har inga barn. Men han kom till Sverige och
löser, betalar Sveriges statsskuld och köper, stödköper kronan för att inte inflationen ska urholka svenska ekonomin. Mm. Och som sagt var, något liknande kanske det var Nathan Rothschild gjorde. Vad vet jag? Ja, nu kommer vi in på någonting jätteintressant igen, och det är ju då, nu var ju han en ersättning för den, vad hette han, Fredrik, den här danske prinsen som skulle ha blivit, eller han vill till och med bli kung efter Karl. Nej, men han var på väg och han mördades. Jaha, och han var, det ledde till någonting som höll på att bli i alla fall embryo till en revolution. Och då kommer den här Bernadotte in, som ju naturligtvis har en massa god renommé sett ur folklig synvinkel med sig från då, ett ursprung som man kan säga kan härledas ur den franska revolutionen, och där man då ser fortfarande, i alla fall använder man sig av slagorden fortfarande. Och på det viset så får han då den här insteget. Samtidigt som du då konstaterar att Napoleon, liksom då kan vi förvänta oss i alla fall flera av hans närmaste, var ju, de var ju frimurare. Och eftersom de var på den högsta graden, precis som Napoleons bror i Spanien, han var ju stormästare. Aha. De som låg på de högsta graderna, de var ju Illuminati. Och, den här, ja, och de här människorna då har ju givetvis använt sina pengar till någonting. De kommer ju inte in som den här nu i Sverige. För att få en titel, utan det är klart att också vill ha makt. Precis. Och den här makten som man då skickar med honom, det är ju inte hans, utan det är ju ett nätverks, och den härleds från Frankrike. Vet du, en anledning till att de tog hit honom, alltså, var också att vi hade precis förlorat Finland 1809. Just. Och då tänkte man att han ska med hjälp av Napoleon gå mot Ryssland så vi får tillbaka Finland. Ja, ja, men han bytte sida. Ja, precis. 1812 bytte han sida. Mm. Så det blev liksom inte riktigt som de hade tänkt sig. Men det är möjligt att det är några andra som hade tänkt så där. Hur som helst, det är ju återigen konspirationsteorier naturligtvis. Ja. Därför att vi har fått lära oss historien på ett visst sätt. Och det är den vi utgår ifrån. Segrarna skriver historien. Och sen är det så att de här nätverken vill inte synas. De har aldrig velat det. Men om man följer pengarna, som är den mest, ska vi säga, ögonöppnare. Det är ju den som vi ändå vet har betydelse. Alltså det är pengar, har allt. Vi ger inte pengar, vi gör inte bort pengar. Nej. Då ser vi ju de här möjligheterna att här har vi nu skapat ett band. Någon har gett pengar. Någon vill ha tillbaka någonting för det. Jo. Jo visst, nej men alltså vad inte folk verkar förstå är att det är energi som du pratar om som driver, energi driver hela världsutvecklingen egentligen. Mm. Att skaffa billigare och billigare energi har gett välståndet. Alltså när man upptäcker att kol kan driva fabriker och sånt och sen oljan sen. Jag menar, och det påstås, alltså jag läst någonstans att ett fat raffinerad olja på 159 liter ersätter 2000 timmar hårt kroppsarbete. Ja. Och då ska man veta att innan Jom Kippur-kriget då 73, som du sa innan, amerikanerna sponsrade egyptierna och judarna. Mm. Eller Israel. Mm. Med stridsmedel där. Så. Mm. Men då kostade ett fat olja $3. Mm. $3! Ja, nej, det är ju... Och i och med att de då torskar araberna mot judarna där, eller Israel, så höjer OPEC oljepriset med 400% på 3 månader. Mm. Och då blir det oljekris. Men det var ändå $12. $12 för 2000 timmar hårt kroppsarbete. Jag vet att du, när du har skrivit en artikel här om ondskan
Ja. Och då tar du upp just Israel och Hamas. Och det här ja, är ju långt innan, eller jag kommer inte ihåg när nej, artikeln skrevs, men det var före, det är ju inte nej, nu. Nej, jo, jag skrev den efter, det var efter okay. oktoberattacken. Men jag skrev ju en annan text där, som heter Terebintdalen. På engelska är det mer känt som The Valley of Elah. Mm. Det finns till och med en film med Tommy Lee Cooper där han sitter och läser en saga för hans grabb har försvunnit i Irak eller Afghanistan eller sånt där. Och så får han ihop det med någon polistjej som har en unge och så sitter han och läser den här sagan. Mm. Och sagan är om David mot Goliat. Just det. Och det är alltså, de påstås då, det kallas för Terebintdalen. Då kommer alltså filisterna från Gaza. Och kung Saul och hans israeliska armé från norrifrån och möts i den här dalen. Och ingen vågar ju ge sig ner i dalen för att ja, om du ska upp på andra sidan kommer du bli slaktad. Liksom. De vågar inte mötas där. Bestämmer de att de ska skicka ner sin främste krigare och då skickar filisterna ner Goliat. Ja. Och det är ingen som vågar möta honom för han är stor och skräckinjagande. Mm. Först den här hederpojken David då anmälde sig. Mm. Och då tycker man då, ja det är den svages, den lille seger mot den stora. Fel. Varför är det fel? Jo, Goliat var infanterist. David var artillerist. Mm. Och en artillerist slår en infanterist alla dagar i veckan. Mm. Eller hur? Ja. Döda på håll. Mm. Och det kan man då, då överförde jag det här på 6 miljoner judar mot 20 miljoner araber. Mm. Att man håller stånd liksom, så, på ett sånt sätt. Alltså. Vi sponsrade på alla möjliga sätt, men ändå. Ja, vi har ju en... Här finns det en historia som då... Just det, förlåt mig. Filisterna. Ja. Är ju Palestine. Filistine. Ja. Det är därifrån det kommer. Ja, ja. Men det jag tänkte säga då i anslutning till din historia om David. Ja. Det tycker jag då är väldigt intressant för det här är ju Israels självbild. Och den är ju medvetet vald efter, ska vi säga, 1983 tror jag. När man då gjorde ett infall i Libanon och där i israeliska soldater... helt sonika avrättade människor i östra Beirut gick man in. Man dödade i alla fall minst 150 människor. Det kanske inte låter jättemycket men poängen var ju den att de här människorna, det här tv-sändes ju i USA. Och det fick ju ett enormt genomslag då. Om man inte söker upp det så är det svårt att hitta. Och det är medvetet. Men det fick alltså ett jättestort genomslag i den amerikanska allmänheten. Som gjorde att Israel alltså förlorade sitt varumärke som David. Och anledningen till, jag skrev en text om man pratar om white supremacy, du vet. Men jag kallar den för Jewish supremacy. Mm. För det är bara att konstatera att, till exempel, har du sett Oppenheimer-filmen? Nej, men jag har bra flera som har... Det är 80% av etnicitet som jobbar med det här. Alltså. Nu pratar vi om skådespelare, eller pratar vi om forskarna? Forskarna. Ja, okay. Till och med Nils Bohr hade ju... Och som... Det var ju tur det. För Hitler såg det här som att det här är vetenskap som en underlägsen. Så det ska vi... Det kan vi ta bort. Ja. Det kan vi ta bort. Mm. Annars hade han accepterat liksom de här idéerna så kanske han hade varit först med atombomben och då hade världen sett annorlunda ut. Vi har, jag tror att vi kan lägga in en slide här om jag hittar den. Den säger då att, om jag kommer ihåg fritt ur minnet nu, den judiska befolkningen i USA är 2% ungefär totalen. Man motsvarar ungefär 0,3% av den militärt anställda eller militärt försörjda. Man motsvarar, om jag minns då rätt, 25% någonstans av de som går ut från Harvard och möjligen från Yale också. Man motsvarar
33%. Ni får titta på den här sliden. Men det här är ingen läxförhör. Men det är någonstans där av högsta domstolens ledamöter. Ja. Och man har ett ännu högre tal, om det är 35% av miljardärerna. Ja. Och vi har liknande siffror om vi tar schackspelare, ja. Så är världens schackvärldsmästare någonstans, hälften av dem har antingen en eller två föräldrar som är av etnicitet B. Vi har 20% väldigt många Nobelpris, brukar man också ta upp. Och då är ju det här då, jag vet att du har sagt det, intelligenskvoten, alltså IQ. Ja. Är det en rimlig förklaring, skulle du säga, till den här överrepresentationen? Occam's razor, det vet du vad det är. Ja. Occam's rakkniv. Mm. Alltså den enklaste förklaringen är troligen liksom förklaringen. Nämligen att alltså IQ-mätningar är ju omtvistat och så här, va? Men de har hållit på med det i 100 år. Mm. Och det handlar om intelligensforskning, och intelligens är ju liksom det som är mänsklighetens kännetecken, eller hur? Ja. Och jag menar, hade man hittat på något annat sätt att mäta intelligens på, så hade man väl, det här har ju förfinats med alla möjliga tester och så, och det har visat sig att åtminstone enligt vissa siffror att Ashkenazi-judar alltså de presterar en standardavvikelse högre än oss idioter i, men vi ligger alltså på 100, alltså 115, alltså vilket 15% IQ, det låter inte så mycket, men klockkurvan som står för allting egentligen, alla mätningar, om du ska mäta folks skostorlek eller längd eller allting, så får du en klockkurva. Nu. Klockkurvan är brutal i ytterändarna, där det kanske går då 5-10 Ashkenazi genier på ett europeiskt geni, men samma sak i andra ändan av klockkurvan. Där till exempel om man jämför mäns våld mot kvinnor eller kvinnors våld mot män, så är det faktiskt typ 70-30 är förhållandet i mitten. Men längst ut i ändarna så går det 100 våldsverkande män på en kvinna. Mm. Och det där kan ju vara intressant, och bara som en kort kommentar till det, för vi ska inte vandra för långt bort. Men det finns ju också de som hävdar att kvinnors våld är anpassat efter den faktiska situationen, det vill säga man är svagare. Ja. Och då i de situationer där kvinnor har ett lika stort våldskapital eller större, så ändras den här situationen. Det är mycket mer. Så att, men jag vill inte svära på att det är så. Jag vill däremot liksom ta upp den här tråden om IQ, därför att det är ju då, för jag ska inte säga att en gång i tiden så var jag helt övertygad om de här argumenten som du har gett här nu. Men för att svära lite grann, möjligen då som vara djävulens advokat, är det verkligen så att man kan säkert säga de här sakerna baserat på vad vi vet om de stora medeltalen till exempel? Kan vi automatiskt bara flytta den här en standardavvikelse och konstaterar att bara för att vi har fler, alltså etnicitet B ligger ungefär, om det nu skulle vara rätt, en standardavvikelse högre, och det i sin tur kommer ge då motsvarande många fler genier med 145 eller högre. Den extrapoleringen är ju inte självklar på något sätt egentligen. Det är en matematisk förväntan. För det finns ju inga undersökningar där vi rör oss i det här härandet. För det här är ju fullständigt nästan omöjligt att samla de här. Det är så pass människor. Men som generell förklaring? Ja, det skulle kunna vara en generell förklaring. Men då skulle jag vilja invända några saker. En sak här är ju till att börja med att du pratar om Ashkenazi. Och det är då alltså de som vi vet i Europa. Det är alltså ursprunget i Europa. Nu har vi ju då definitivt tagit ner foten när det gäller DNA som de här Ashkenazi-judarna har i de väldigt
moderna undersökningar, alltså från 20-talet, där man konstaterat att ett väldigt stor andel av de här har alltså europeiska anlag som kommer då österifrån, slaviska snarast. Okay. Och det gör ju då att rent det här DNA som man pratar om, ja, men då är ju det ändå ett DNA som till väldigt stor del, åtminstone 40%, faktiskt skulle vara gemensamt med väldigt många, eller åtminstone slaver, men ganska också lika den övriga europeiska befolkningen. Alltså, som jag har fattat det hela, så hade alltså Ashkenazi var son till Sem. Mm. Nu pratar vi Bibeln. Ja, mm. Precis. Och semiter är araber och judar som skiljer sig då med Isak och Ismael. Mm. Enligt Bibeln då. Mm. Men Ashkenazi betyder tydligen Tyskland på hebreiska på något sätt. Ja, jag kan inte svara på att du har rätt eller fel där, men jag vill tillbaka bara till poängen för mig då. Det är den att okej, då kan vi alltså inte härleda detta till en semitisk så att säga skillnad i DNA. Däremot så finns ju den här teorin som jag vet att du också, jag tror i alla fall att du har pratat om den. Ja. Det vill säga att man då genom generationer av utlånare, penningutlånare i Europa. Ja, med monopolet som man då fick, så skulle man alltså kunna ha fått ett överskott av pengar som också gav ett överskott att föda upp fler barn. Ja. Givet att man var duktig penningutlånare. Det vill säga att man då alltså med en högre IQ fick mer överskott och då mer barn. Och sen att de barnen då blev relativt sett fler än andra. Ja, det på den tiden var det så att rika människor fick flest överlevande barn. Mm. Nu är det tvärtom. Just det, men tror du att den stämmer? Men alltså, nu ska vi inte överskatta judiska bankirer under medeltiden och framåt. De var ytterst få. Däremot rabbiner som var skriftlärda, de skaffade hur många barn som helst och de var säkert fler. Mm. Men katolska skriftlärda, celibat. Men om vi bara tar den här teorin nu att penningutlåningen var den viktigaste källan till det här. För rabbiner är ju fortfarande en väldigt liten del av befolkningen. Men det är penningutlånare också. Ja, men penningutlånare var ändå någonting som de sysslade med i mycket. De var ju inte jordbrukare. Nej, de fick inte äga. Jo, då fick de. Ja, fick äga. Det fick de, men det är en myt. Det är en myt att de fick. Men alltså de fick det, men de sökte sig. Det är ju inte så jävla. Det är inte så märkligt. Här har vi alltså ett område som det finns en stor efterfrågan på. Ja. Som konkurrensen uppenbarligen är ganska bristfällig. Det är helt enkelt ett ganska lätt sätt att faktiskt tjäna sitt livsuppehälle på. Jo. Och då är det faktiskt ändå ganska många relativt sett som... Och har vi den här teorin att det är just genom penningutlåningens lukrativa och kvalificerande meritokrati som man då skapar den här efter ett antal generationer överskottet i intelligens, som vi kallar det så. Då är det ju så att vi också måste utgå ifrån att det här är en speciell situation. Det vill säga att det här som vi har i Europa, det är en väldigt speciell situation, för det är ju Ashkenazi-judarna. För sefarderna och mitra, de går på samma skolor i Israel. Mm. Men de presterar ungefär som normala europeer. De andra, så men där ligger man ju ännu lägre. Alltså man ligger ju någonstans 91 på IQ-skalan. Men om du tar dem, oavsett om det är nu 91 eller exakt. Ja. Men poängen är ju den att här har man ju dels kulturella gemenskap. Alltså det finns ju ingenting som skiljer. Man har ju den här uppgiften i Talmud någonstans, jag vet inte exakt källa, men där man påstår att en god man ska försöka få sin dotter bortgift till en skriftlärd. Ja, och att man på det sättet då såg väldigt positivt på skriftlärda och de
så att säga, skulle ju då vara de intellektuella. Ja, så. Men på samma sätt som man hade den bland Ashkenazi så hade man ju den bland sefarderna också. Jo. Och man har precis, om inte ännu större möjligheter att få det här monopolet på penningutlåning i den muslimska världen. För de hade ju ännu strängare krav på att Och de är fortfarande där. Ja. Sharia-lagen säger att man fortfarande inte får göra det, så att det är ju svårt att komma ut. Jag tror att när man hamnade liksom längre och längre in i Europa så du säger att det var en viss slavisk inblandning, men jag hävdar att det är kasarteorin som har florerat. Jag hävdar att de gifte sig med europeiska kvinnor. Ja, men nu har man ju sett att det faktiskt är då i de här DNA visar väldigt tydligt en i Erfurt som man då har genomfört den här undersökningen på den senaste. Där ser man det ju inte bara, alltså nu är det ju, det är ju autosomalt DNA som man har, alltså det är alla utom köns DNA. Ja, så att det är egenskaps DNA. Det är ju, ger ju en oerhört väl diversifierad koppling till vem du är och alltså alla tänkbara tidigare härstamningar. Och där ser man alltså att man är en blandning från de här östliga, där man också kan förvisso se YDNA och MTDNA som då är typiska för slaver. Men poängen är den att Erfurt, som du vet ligger i gamla Östtyskland, det är ju alltså det är mitten av Europa kan man säga. Okay. Det är där det blandas och man kan dessutom se när det sker. Därför att det är nyliga. Okay. Och det här stämmer väldigt väl in på kasarteorin som säger då att de dök upp ungefär på 1000-talet, 1100-talet. Men jag vill ändå bara gå tillbaka till just det här att jag ser inte längre att det finns någonting som motiverar varför inte sefarderna i praktiken utvecklas likadant. Det är ju det som är den huvudsakliga. Nej, de gör inte det. Och detta, då blir ju det här argumentet, det här kulturella argumentet och penningutlåningen, det faller ju då. Det faller, alltså, jag menar, om man tänker sig att det här arv- och miljöhistorien, att många säger om det är miljön, liksom det är skolorna, det är lärdomskulturen, det är det som har fått den här överlägsenheten. Men de går i samma skolor i Israel, sefarder och arabiska judar, alltså Mizrahi och det är ändå alla premiärministrar i Israel har varit Ashkenazi, från Ben Gurion till Netanyahu. Precis, och då är det ju så att om vi vänder på det som du gör här och säger att vi utgår ifrån situationen, det är den här överrepresentationen. Hur ska vi förklara den? Det blir ju liksom, det blir ju det perspektiv man får då. Men om man istället säger så här att vi har en överrepresentation, eller rättare sagt, vi har en högre IQ och den förklarar vi så här och sen har den lett till överrepresentationen. Det blir ju så att säga, det är ju så man som Jordan Peterson med fler då använder. Ja. För de säger ju det liksom. Ja, men det är inte så konstigt för de har en standardavvikelse. Och notera då också att de gör faktiskt som du gjorde här. De säger den där standardavvikelsen fastän det är ett spann man pratar om egentligen. Det är från 107 till 115 som man då är i de här. Men det funkar inte att få ihop den här överrepresentationen med 107. Det går inte. Inte ens när du gör den här extrapoleringen som i sig är helt ovetenskaplig. Intelligens är ju nämligen inte normalfördelad på det viset som IQ är. IQ är ju det därför att det är en matematisk modell. Ja, men intelligens, om du tar till exempel matematik eller om du tar vetenskap, den har ju då ett dipp i, ska vi säga, mellansegmentet mellan 100 och 115, som man skulle då säga. Där går det ju ner. Det är inte alls normalfördelat. Oh, nej. Grejen är ju den att det, den delen av intelligens som då etnicitet B definitivt är starka på, det är ju den verbala. Det är där man har sett den. Men matematiker också egentligen? Alltså. Ja, en del, men inte alls på samma sätt i de här testerna. Kan du ju invända att men den finns där ändå, men inte i testerna. Det är verbal intelligens man har bevisligen ett, och den är väldigt lågt korrelerad med de övriga faktorerna, vilket också skiljer då den här gruppen från andra
grupper. För normalt sett så har du en korrelation som ligger på 0,7 drygt. Ja, det är ju jättemycket. Här ligger den på 0,3. Vilket gör då att man får väldigt svårt att förklara varför är den så pass låg på de andra områdena. Men 0,3 är ändå ganska bra korrelationsmässigt. Nej, men alltså poängen är den att den skiljer sig så pass mycket så att när du sen tar snittet så blir det inte det så här högt. Och du har då vissa undersökningar här som ständigt refereras till som Backman som alltså hela tiden felciteras. Eftersom man gör det här till en generell, man anser alltså att man bara säger att det här är generellt, det här gäller etnicitet B som helhet. Fastän ursprunget är alltså förskolebarn, alltså det är barn till att börja med, det är barn som deltar i den här undersökningen. Som då ständigt refereras till barn mellan 4 och 7 år som då dessutom hör, det är de som söker in till New Yorks judiska dagskolor. Det vill säga vi kan kanske med ganska stor sannolikhet säga att det här är ovanligt motiverade föräldrar med genetiskt förberedda barn. Ungefär som vi skulle kunna säga att vilket då till exempel våra olika, alltså när vi gör, eller förr i tiden när vi gjorde lumpen så gjorde vi ju ett test. Och då kunde man faktiskt till och med, det tror jag man kan gräva fram och se. Här finns det ju alltså data på de olika kommunerna som säger att Djursholm toppar långt, långt, långt över, jag tror det är Kalix som är i botten. Men alltså det finns en enormt stor skillnad mellan olika segment. Och då kommer vi återigen tillbaka till det här med verbalitet. För tar du överklassen och deras förmåga att retoriskt tala för sig så är det ju den som framför Ingmar Stenmarks det är bara åk. Det är bara åk. Jag menar, det bevisar någonting. Men, gör det. Men den här som kan prata för sig. Jo, men alltså om du tänker, alltså många genier är ju för fan autistiska. Och är hopplösa i sådana sammanhang, alltså sociala sammanhang. Ta med Nobelprisen vill jag då framförallt invända. Men vad har du alla kineser då? De har ju också då höga snitt. Ja, 104 eller sånt där. De är extremt underrepresenterade i Nobelprisen. Jo, visst. Men de kommer ju fler och fler här nu. Ja, men de är fortfarande, alltså de är så underrepresenterade så att vi måste konstatera att det blir inte en rimlig bevisföring att påstå att bara för att det finns många som har fått det inom den här. Alltså du kan ju också sortera in USAs befolkning efter olika kyrkor. Ta presbyterianerna till exempel, eller anglikanerna. De har faktiskt högre snitt än etnicitet B. Men om du tar dem så har de ju inte på något sätt samma närvaro bland. Men det stämmer ju det här med att det är nätverks, alltså verksamheten, alltså bland det här för etniciteten som givetvis har gynnat. Men jag är ändå inne på att i ett meritokratiskt samhälle, man fick ju alltså, jag tror det är Columbia universitetet där man inte satt en spärr, annars satt man ju en spärr på universiteten. För att när etnicitet B då kommer i stora vågor under kring förra sekelskiftet, alltså till Ellis Island, så är de dirt poor. De kommer från Ukraina, de kommer från Polen, de kommer sen fick man sätta stopp för immigrationen 1924, Immigration Act. Och det gjorde man ju långt innan USA uppnådde de talen som vi har, ska jag vilja säga. Det tar en generation. Sen är de i kapp lönemässigt. Men igen, har vi tittat på medianen eller är det medeltalet vi tittar på då? Vad är för skillnad? Ja, skillnaden är ju den att du kan ha en stor grupp som tillhör etnicitet B och sen en liten extremt rik grupp som tillhör
aktieägarmajoriteten i globalistklubben som gör att du får ett medeltal som ser väldigt trevligt ut. Men tittar du på medianen så rör du dig i den här gruppen där vi är. Ja, men det är alltså... Men, alltså jag måste ändå säga att när de bodde ju på till exempel Canal Street och Lower East Side, för att det är alltid så med immigranter som de klumpar ihop sig med sina egna. En variant alltså utav försörjning var alltså film, eller rättare sagt det var man hade alltså kameror, man tittade in i saker och vevade så här. Och sen kommer uppfinna Edison projektorn och alltihop, och då blir det movie houses istället alltså. Men Edison, de hade Edison Trust, han hade patent på det här. Och många judar som drog igång den här verksamheten, de fick stämningar på halsen, och då bestämde de sig för, nej, nu skiter vi i det här. Nu drar vi till Hollywood. Och där är det ju så att de stora studierna, jag vet inte om man kallar från The Big Seven eller Big Nine. Det var i varje fall Big Five förut, alltså ungefär som, eller sex kanske de var. Det var i alla fall så att samtliga utom en etnicitet B som är grundare. Ja. Och det här är ju då en naturligtvis en delvis en förklaring till, som då bara kan härledas som du säger, det är inget konstigt med den. Men det är ju också så att du har motsvarande dominans inom big media. Oh ja. Du har motsvarande inom Big Bank. Du har motsvarande inom advokatverksamhet. Ja. Och det här är ju uppgifter som är hämtade från egna källor så att säga. Det är etnicitet B på författarna till det. Så det är inget konstigt med det. Men det som jag då hela tiden vill hävda här, det är ju att man har lyckats med det här genom sitt eget nätverk. Absolut. Det stämmer säkert alltså. För att någonting, man har ju hållit fortplantningen så mycket som möjligt inom den egna gruppen, även i förskingringen i 2000 år, plus, men som du säger, att kanske Askenazi har uppblandats av Kassari, eventuellt du påstår att DNA, jag tror att de har uppblandats med europeer också. Ja, jag ska ge dig länkarna så får du titta på det sen, men det har de naturligtvis i viss utsträckning också, men den stora grejen är i alla fall att den här Kassar-teorin som då har varit en så kallad myt, den, och faktiskt som promotades av en författare som var etnicitet B, vad hette han? Ja, skitsamma. Men som sen ifrågasattes, den har i alla fall nu då på det sättet med de här senaste undersökningarna bekräftas så långt man egentligen kan se. Sen finns det ju andra inblandningar också som du säger, men de är relativt små. Ja, ni hör, diskussionens vågor går höga, och det är så att det här samtalet, vi ska fortsätta den i ett nytt program. Så vi tar en paus där och säger adjö till er som har orkat följa oss hittills, och hoppas att ni vill återvända och ta den sista delen av det här samtalet mellan mig och Håkan Johansson i en ny sändning. Tack ska ni ha, och tack till dig Håkan så länge.